kan man köra där med bilen så gör man styr. Mm. Hamnar i vattnet. Nu går det ju att styr. Du hade lyft det där i styret nu ju. Annars hade det tagit emot. Hennes mor hatar mig. Jag får. Ja. Ja, det är det. Så... Alltså det... Vad läskig vattnet är. Det är ju inte något mat. Det är kolsvart. Men samtidigt så känner jag... Skulle det komma till en... Cyklisterna först. Race. Det är faktiskt inget som du vet också, jag vet bara att du är samma i en.